Backing off. É nóis. Não. É as ações. Nossa, tô indo esse pouquinho. Kommer en på långt rö. Ja, täck vatten. Tog igen. Du är safe. Kan bara täck oss nu. Jag tror det. Jag driver där så vi är långt. Extra high DPI gaming. Nice, Thomas. Extra high Parkinson's gaming. Så du det, Niklas? Du sa 5-3-60, hoppa og fikk løk headshot med akko. Aerial Wreckage 2. Nice. Jeg har gjort en sånn før. Det er et nummer 2.